Du ska liksom vara i centrum. Oj, okej. Ja, men Bella! Min största press. Filmar inne för vakten, går runt och kollar. Ja. Jag är inte lika sexig som dig, alltså. Senaste bilden på mobilen. Ska jag ta fram den? Ja, du är jävla snygg ändå. Nu ska vi till Mello. Hej! Vad heter du? Det var någon som precis sprang in på scenen. Det var vi som blev det var vi som sjunger. Då får vi snart slänga ut oss här. Mello time! Och vet du vad? Droppa nu en kommentar. Vem tror ni kommer att vinna Mello? Nu, idag, när den lilla videon släpps så är det ju delfinal. Då hejar vi såklart fram Kiana på det. För i denna videon så träffar vi både Kiana och Loreen. Ja, vi umgås lite med dem och hänger lite. Har vi har riktigt, riktigt roligt tillsammans. Ni får absolut inte missa det. Och spela in lite TikToks med dem. Innan vi fortsätter också, släng tummen upp för videon. Och ta och prenumerera på kanalen. Tack så mycket, vi har precis nått 120 000. Nu närmar jag oss 130 000. Nej, skojar jag bara. Det är långt kvar, men det hade betytt sjukt mycket i alla fall om ni hade prenumererat och lagt tumme upp för videon. Och detta avsnittet är ju lite mer än nästan på 40 minuter långt. Så ta fram lite chips, lite popcorn, en god macka kanske, lite boy. Och var redo på ett riktigt, riktigt äventyr med mycket skratt. Kör! Välkommen till familjen har kommit. Vad ska vi nu? Vi ska till Malmö. Ja, vi ska till Malmö och träffa... Linda. Träffa Linda. Vi har med oss vår officiella filmare. Det är Linda. Moa. Moa, så här har du. Ja, tack, redan. Vänta lite, du kan inte hålla då. Vi får göra så. Så. Och vi ska ut till Malmö och träffa... Detta är ju detta är ju vår officiella Mello-video liksom. Vi ska träffa Kiana. Och vi ska träffa... Loreen. Och Bella ska göra sina snabba fem frågor och spela in lite TikTok så ta lite bilder på dem. Fryser du eller? Ja. Ja, okej. Okay. Vi sticker. Ser du oss? Ja. Tagning. Ett. Ett, två. Nej. Ja, då är vi framme nu, Bella. Vi har stativet med oss. Nej, men... Ja, men hotellet nu är med på Elite Savoy, är de ju. Det var där du och jag bodde ju. Vad hette den challenge vi gjorde? Det var när vår följare fick bestämma. Vår Instagram följare fick bestämma. Vi tänkte på namnet på Loreen. Det var du som sa det? Ja, uttalande. Ja, är det Loreen eller är det Loreen? Loreen. Loreen med å. Loreen. Tror du det är Loreen? Loreen. Jag tänker att Bella så här. Ja, men vi kan säga Loreen. Så vi ska vara om faktiskt en halvtimme. Så att vi har ändå gott om tid kvar. Jag har hellre åt det hållet än när man springer in där. Läget! I denna vloggen också så kommer ni ju få se. I denna vloggen så ska ni följa med oss. För vi ska faktiskt titta på Mello. Ja. Kommer du ihåg när The Mamas vann när vi såg dem? Mm. Alltså den glömmer jag aldrig. Mm. För nu ska vi ha några skyltar med oss? Nej. Ska vi inte ha det? Nej. Så familjen Arkombe-skyltar. Lore och plus Lore hjärta Kiana hjärta familjen Arkombe är lika med prenumerera. Ja, men det blir kul. Vill du ha den här? Nej, jag tror inte det. Nej, den får saken den här risken är att du håller kameran på. Ja. Du har rätt att sönder en sak, du vill ju inte. Nej, precis. Det är du som ska sönder den. Nej, det sa jag inte. Jag springer så här. Ja. Gå nu. Du måste springa framför oss. Ja. Det är så det funkar, så som du prövar det. Ja, okej. Okay. Ja. Exakt så där, Linda. Ja, okej. Okay. Så där är bra. Ja, så gör vi så här. Så här. Vi är inte nördiga. Du ska vara vår supporter här. Varför kan jag köra? Okej, vet inte. Vi får gå så. Okej. Vi får gå först. Nej, okej. Ja, jag ska också gå. Ja. Sen stopp! Det här, jag ska ta ut så. Oh my god. Så, okej. Ett, två, tre. Okej. Okay. Move, shake. Okej, okay. vi går in. En strawberry dippery, tack. Nej. Nice. Nu står vi här och väntar. Vem väntar vi på? Kire. Kire.
Sen träffade vi Lore efter det. Vi är bästa vänner liksom. Kan du se lite tuffare ut? Ska vi göra det? Ja, okej. Robban får lära dig. Robban kan se tuff ut. Det är hans grej liksom. Kan jag få till någonting? Det såg som en jobbare. Gör det? Nej. Vänta. Lek med ögonbrynen. Ta ner ögonbrynen. Det är ditt modell. Nej, det är tvärtom. Le och ögonbrynen. Ta ner. Det där är modell. Gör du det? Nej, det ska jag göra. Nej, le. Upp med ögonbrynen. Sluta le. Där. Och så gör jag så. Nej, men nu vänder du. Vänta, lite så pittlig. Inget fel med det. Bella kan det i alla fall. Bella har den. Ja. Pappa bara. Hej. Kiana. Trevligt. Hej, Kiana, Linda. Jag kom med, så hoppas inte jag någonting du med. Ja, nej. Ja, precis. Nu avslöjar han allt. Tog han allt. Jag behöver inte förklara mer. Nej, men vi håller på att spela in ett vlogg nu. Vi heter ju familjen Akombe. Jag vet inte om du vet vem vi är. Jo, men det är jag. Ja, okej. Okay, men kul. Hör du det? Det var bara det jag ville höra. Ja, det var precis bara det jag ville höra. Alternativ, liksom, jag fick inte vara med i hennes vlogg där. Nej, Bianca. Jag fick inte vara med i hennes vlogg där. Nu blir det ingen vlogg, nu blir det nästa som vi... Nu står vi här i tagning! För detta är första gången som du ställer upp i Mello. Ja. Ja, såklart första gången. Och jag vet ju hur du blev känd från början, vad du har varit innan. Men kan du berätta vad du har gjort innan? Jo, tänker du på Talang? Ja, precis. Ja, precis. Nej, men jag var med i Talang. Ska jag kolla in i kameran? Kolla, vi kan stå här istället. Så. Nej, men jag var med i Talang 2021. Ja. Och jag skulle säga att det var liksom början till allting. Ja, då gjorde du det med en kompis, va? Ja, precis. Ja. Eller, jag blev tipsad av henne. Ja, jag såg hon var Biancas Golden Buzzer. Och hon kidnappade dig i skolan? Ja. Visste du om det? Nej, jag hade ingen aning. Alltså, min mamma visste ju om och liksom, ja, alla de visste. Men de hade så vetat i 3 veckor typ. Shit alltså, tänk bara kom in till dig. Hej. Ja, det var lite underligt. För det var verkligen så här, hon frågade efter mig och jag bara, nej. Jag tänkte på din låt. Nu, vi har inte fått höra den då. Nej. Men den kommer säkert vara skitbra. Vad handlar den om? Jag skulle säga att låten handlar om att jag söker efter någon som jag inte riktigt, ska man säga, inte riktigt har... Jag har inte riktigt förstått vad som har hänt med relationen, typ. Jaha, okej. Alltså, where lite did you lost go? I... Ja, men typ, alltså lite lost i en situation, skulle jag säga. Hörde, vi fick nästan på lite grann av låten. Är det engelska eller svenska? Engelska. Hon började där lite på engelska. Låten heter Where Did You Go? Where Did You Go? Ja, men jag skulle nog säga, alltså jag tror också att... Låttexten är väldigt, den är väldigt öppen, så jag tror man kan tolka den på vilket sätt man vill. Okay. Ja, men jag tror jag hänger med där. Nej, det gör jag inte. Om man, where did you go? Mm. Så, om jag ska kunna nynna på någon låt nu, så kanske du säger, det är exakt så låten den är. Så jag tänkte så, where did you go? My love. Är det nära? Och för att du inte vet, det finns faktiskt en låt som går så. Inte helt likt. Nej, okej. Okay. Du ser på en lördag. Ja. Nej, men det är en upptempolåt. Det är upptempolåt, ja, det kan du berätta. Du var lite på rätt sätt. Ja, jag var ju rätt på det. Ja. Alltså, jag hade ju första repet idag på scen. Och det var en helt annan känsla, för det är ändå ganska nära. Alltså, det är det, alltså stolarna är ju precis framför det. Oj då. Ja, så det var väldigt coolt. Ja, man har både en parfym på sig som kommer som puff med... Du får inte idag. Ja. Och jag vet ju hur du reagerade när hon kom hem till dig. Ja. Då var du helt lyrisk. När du fick reda på Mello då? Alltså, hur reagerade du då? Alltså, det var ju ännu konstigt. De kom ju och överraskade mig också. Ja, alltså, de kom säkert för sig det också. Ja, de kom hem till mig. Ja. Och så knackade de på min dörr. Och, alltså, jag hade ju ingen aning, så jag kom ner i typ pyjamas. Och så var de så, det enda de sa var grattis. Och jag uppfattade ingenting, men jag såg att det var Farah. Och jag såg kamera och jag såg liksom ett team. Och jag bara, vad är det som händer nu? Och sen så sa de att det var Mello. Och jag hade inga ord, att jag stod och bara, va? Nej, va? Vänta. Det finns faktiskt alltså ett klipp nu, alltså som de i sist nu i deltävling 3, den efterfesten, så hade de pyttelitet klipp från när de kom hem till mig. Och jag var verkligen så,
men gud, jag ser ut som skit. Det var liksom min första reaktion. Ska det här synas inför 4 miljoner personer? De bara, du har kommit med i Mello. Och jag bara, men gud, ska de överraska mig säga att jag kom i Mello nu när jag kom ner så här liksom. Men det var ju väldigt, alltså det var ju helt sjukt. Jag fattade ju ingenting förrän slutet av dagen typ. Ja, det är helt sjukt. Jag fick ju lite gåsor där, så det är ju verkligen så. Man känner nästan på mig där liksom, det här. Ja. Nej, det var så galet bara. Alltså det var så konstigt, det var så otippat att se Mello utanför en större, en helt vanlig typ tisdag eller något. Och du brukar titta på Mello såklart varje år liksom. Ja, ja. Och nu ska du stå där framme. Ja, det är helt galet. Alltså när jag ställde mig på scenen då, jag var helt, det var som om allt lämnade min kropp. Man bara ser liksom en stor arena. Vilket är, alltså jag som vill bli artist, det är liksom min dröm. Dröm, ja. Känner, är du nervös? Faktiskt inte. Jag har inte hunnit hamna där än. Jaha. Jag är väldigt taggad nu. Jag tänkte, Bella, ska du ställa dina 5 snabba frågor? Ja, jag kan inte dem utan till. Välkommen till Bellas 5 snabba frågor med Kiana. Är det Kiana? Kiana, ja, precis. Kiana? Ja. Inte Kiana, utan Kiana. Nu säger du hur du vill. Alltså det är verkligen, det spelar ingen roll. Okej, favoritmat. Favoritmat, oj, pokeballs. En sak du inte kan ha dig utan? Min väska. Med allting. Jag har allting. Lite fust där liksom, med en väska. Det kan man ju fylla med vatten. Ja, alltså jag kan ta allting. Så min väska. Bästa med Mello någonsin? Nej, bästa låten. Bästa låten, ja. Oj, Euphoria. Euphoria. Okej, okay, favorit mellosnack. Mellosnack. Lunchchips. Lunch, ja, men det är gott ju. Senaste bilden på mobilen. Ska jag ta fram den? Mm. Det är säkert en screenshot från typ. Ja, det brukar alltid vara en screenshot. Ja, det var en screenshot från min. Jag råkade screenshota mitt TikTok-flöde typ. Det var det. Kolla. Det var det jag råkade screenshota. Men och en riktig bild, då var det en bild på mig själv i arenan. Ja, ah, där har vi arenan. Ja. Snygg pick. Det var det senaste bilden. Och jag tänkte att vi ska spela in TikTok nu. Ja. Du är duktig på dans, har jag hört. Ja, fast TikTok dansar är inte min specialitet. Om man ska säga här, så. Vilken dans ska vi köra då? Oh, jag har ingen aning. Är det ballett då? Eller? Alltså, jag försöker mig på vad som helst. Jag kan dansa, men TikTok dansar... Hör du, försöker passa på vad som helst? Alltså, TikTok dansar tycker jag är så mycket svårare än liksom vanlig dans. Du får välja, okej? Okay? Okay. Jag hade ju en idé om att vi skulle göra... Ja, du vet vilken jag tänkte att vi skulle göra. Men så har jag ju såklart en annan idé. Jag tänkte ju... Det här, va? Herregud, alltså det är så fint det här. Jag hänger aldrig med i svängarna. Alltså jag vet inte ens vad jag är. Okej. Jag är liksom okay. På typ julsidan. Jag har alltid velat göra den dansen, så tänkte jag, hon är duktig på dansa. Men ska vi köra den då? Alltså vi är ju inga dansare. Men och sen alternativet var ju då att det är en trend nu med den här dansen. Jag vet inte om du har sett den. Jo, den här jag ser. Den här jag har sett liksom. Och för att se resultatet då så måste ni gå in på vår TikTok och kolla. Så att vi spelar in den då. Ja, den här. Inte den första. Vi försöker oss på den där. Ja, vi försöker. 3 moves är det vi ska kunna. Ja. Du går in. Så här. Och sen, ja. Om du rör dig mot mitten då. Så ställ här, sen så kommer vi här på varsin sida om dig. Uh-huh. Så du ska liksom vara i centrum. Oj, okej. Okay. Jo, det är det. Alltså. Ja, alltså ni ser, jag är... Catwalk. Lite stel. Vad hände precis? Storytime! Jag får ta bild på din nos igen. Alltså, Bella slog mig i huvudet precis med sin telefon. Kolla hacket! Kolla hacket jag fick! Kolla! Det är så här stor bucklen. Misshandel! Jag vill inte lukta det. Såhär, återblick. Såhär, jag var här. Och så gick pappa fram. Och då blev jag skiträdd. Och då stod bara såhär, men skulle du ta tag i mitt huvud då, eller? Ja. Så gör man väl inte, det är väl ingen normal rörelse. Men hon har reflex, det är med man bara såhär, fattar du? Och då så råkar den komma i ditt huvud. Mm. Vilket fast minst, jag är skadad, ära för liv. Jäklar. Du vill filma från denna sida. Hon kommer svilja sig nu upp här. Vill du se från sidan? Är det värre från sidan då? Ja, men Bella!
Förlåt pappa. Hon tänker bara på hennes födelsedag och är snart nära. Hon bara, får jag fortfarande present? I have hair products in my hand. Vi kan snacka engelska om det. Ja, men alltså, det känns mer international. Jag bara säger, hej då, hej. Jag älskar skrattgrupper. Jag vill också ha. Jag körde my heritage. Det visar sig att jag har lite italiensk blod, men jag bara... Har ni hört mig? Ja. Det här DNA-testgrejset. Vet, det här är lite off the record då, men jag är ju indian. Vad är det sant? Ja, vet du vilka Sioux-indianerna är? Nej. Jag vet inte om du har talat om Crazy Horse och... Ja. Det är min typ farfars far. Jag har, för jag gjorde My Heritage och jag visste ju om detta från början, att det här är bakom. Så att min gammelfarmor, hon är ju så hövdingprinsessa över Uglalla. Hade jag haft det där så hade jag kört det på hela Crazy Horse, that's me. Vad är det du då själv då? Ja, men alltså, jag är inte lika sexig som dig, alltså, I wish I could say. Jag hade lite nigerianskt blod i mig, jag hade nederländsk, man bara... Det ska vi inte ens prata om. Nederländsk. Jag kan inte någon i min familj ligga runt som har fått damm. Min fru då, Katrin, hon är ju såhär halvungra, hon är ju mer utländsk än jag är. Men hon heter ju Persson i efternamn. Ja, det är okej. Okay. Jag sa, Persson liksom. Och när vi ändå snackar om namn, för vi har ju diskuterat ditt namn ganska frekvent idag. Ja, jag har det. Heter ja. Lorraine. Är det Lorraine eller Lorraine? Men det är, ska vi vara helt ärliga, jag vet inte själv. Jag ska bara. Så båda två funkar alltså? Nej, men det är Loreen. Det är Loreen. Yes, det är jag. Vi har sagt det hela tiden. Fick du inte mitt DM innan jag sa att, kan du inte säga det här? Spela in en vlogg nu. Okej. Okay. Så det här är liksom ingen sån här typ, utan vi vill ha det lite avslappnat. Typ, ja. Jag bara, har vi börjat? Nej, så det är därför vi, så tanken är att vi träffas, vi ska inte spela in en TikTok tillsammans. Ja, vi... och vlogg, det är det när man pratar, vad är vlogg? Ja, kan du förklara det? Oh my god, I'm old man! I'm so bloody så att, Lorraine, hon ska fylla 60 nu här. Ja, det. Jo! Jag vet vad det är. Okej, berätta. Okej, hör här nu ser Lorraine berätta. Ja, vet du varför när du sa vlogg? Ja, men det vet jag vad jag är. Så bara, vlogg, ja, video. Ja, videodagbok! Ja, nu lät du ännu äldre. Välkommen till familjen Arkombes videodagbok. Idag har vi Lorraine, hon har precis gått i pension. Men du ska ju vara i Mello, sägs det. Ja, de säger det. Ja. Har du en låt? Nej, jag hoppas att jag har en låt. Är den bra? Jag tycker den är bra, men det är frågan om ni tycker att den är bra. Vi har inte hört den än. Det är därför vi är där. Och ni har inte fått höra den heller? Nej, vi räknas nog inte som press. Ja, nej, men okej. Vad tråkigt. Jag hade utnyttjat till dig 100%. Eller bara, jag är press. Ja, nej, vi har inte lyssnat på den. Och så, vad heter låten? Tattoo. Jag sa att du hade... Är det henne, eller? Det här är henne. Ja, liksom. Precis. Jag tyckte jag såg... Ja, jag gillar... Henne, det är ju det där marokkanska eller berbiska liksom, marokkanska eller arabiska eller... Känner du att du har en större press på dig än vad normalt sett är som du ändå har vunnit Eurovision tidigare? Eller? Men alltså, jag vet inte. Man måste ha lite roligt liksom. Ja, jag tycker det. Ja. Jag tror att det är min spirituella sida. Ja. Jag har mer press på mig att skapa någonting som är fett. Alltså, eftersom att jag är en, får man säga, perfektionist. Jag har en vision och jag är mer nervös över såhär... Tänk om det inte blir som min version, så liksom såhär. Är det så din låt kommer att... Nu fick vi höra en smakprov av låten. Nej, men och jag förstår det, för att jag menar... Jag tycker det är, jag har sett massa som har bara, men hon kommer vinna, men fan, släpp den pressen istället nu. Mm, ja. Men därför ha kul och göra sin grej liksom. Ja, men det måste man, alltså, det går inte att kontrollera. Nej. Kan jag kontrollera själv, om jag kan kontrollera mig själv, och numret, alltså resten, det är out of my control. Men, liksom. Och jag älskar det mindsetet, ja, att det är saker du inte kan påverka. Va, så det är ingen idé att gå in där? Nej, liksom. Ingenting. Snälla, rösta på EP! Snälla, ska vi ta en shoutout? Alltså, det är bra. Bra, vara lugnt. Alltså, jag känner inte, alltså, vill folk rösta på mig, rösta på mig! Så är det helt okej. Min största press, om jag ska vara brutalt ärlig, det är just det här, okej. Du vet, man skapar ett performance, och det är liksom, men det är ju nu som vi sätter ihop alla bitarna. Precis. Och du vet inte hur det kommer se ut riktigt. Det kan ju bli
Du kan ha en vision framför dig så bara, åh herregud, det här ser... Kommer den när man ser reprisen eller kommer den... Du menar chocken? Ja. Nej, alltså den kommer ju på... Ja, den kommer nog imorgon. Imorgon kommer jag få en chock. Är det så? Imorgon ska du göra, vad är det, 3-4 rejt imorgon eller? Ja, men imorgon så är det liksom med allt... Allt ljus och alla grejer som ska användas eller inte användas. Och nu känner jag att det avslöjar. Det får jag inte göra. Du är väldigt spirituell av dig. Ja, men det tycker jag ändå att jag är. Ja. Alltså, men, och sen om jag ska säga att ja, jag är dansare, då skulle alla som faktiskt är dansare bara, no you're not. Ja, men okay. Men alltså, det, för mig så handlar det nog mycket om frihet. Bara så här, finns inga regler. Dansa hur du vill. Vem är det som säger hur min dans ska vara? Liksom. Exakt så. Ja. Så det handlar mycket om, och det är det jag försöker liksom medla. Liksom med så här, där går hon och gör precis exakt vad hon känner. Och liksom lite så här... Vara sig själv. Ja, alltså ja. Så att jag menar, så att man ändå... Vad heter det när man... nu tappar jag ord. Improviserar man. Nej, ja, improviserar man också, men det heter när man... nu tappar jag bort det ordet. Ja, okej, nu tappar hon det. Det är åldern det där. Jag tror du är lika... Vänta, hur gammal är du? Får man fråga dig? Jag är 20. Nej, jag är 39. 39? Ja. Jag får mig att läsa någonstans att vi var i samma ålder. Jag är ju 40. Okej. Okay. Men är du 82 eller 83? Nej, men jag är 83, så jag fyller. Ja, så jag är äldre än dig. Och det är inte vad stolt över. Bella, du har någonting. Mm. Ja. Bella har 5 snabba frågor. Och Bella, det är min dotter. Det är din dotter. Ja. Jag bara säger förlåt. Jag bara säger fan vad hon liknar ju dig. Så ja. Jag säger liksom, ska man... Ja. Ja, men då förstår jag. Favoritmat. Spaghetti köttfärssås alla dagar i veckan. En sak du inte klarar utan... Okej, klarken, ja. Kroppkaka tänkte jag säga också. Kroppkaka? Hur konstigt är det? Men det ser ut som en smålänning. Ja, jag älskar kroppkaka. Yes. Men okej, men om jag var tvungen att välja spaghetti köttfärssås, okej. Okay. En sak du inte klarar utan. Som inte klarar mig utan. Mm. Åh herregud, min hund. Men okej, okay, jag klarar mig utan honom faktiskt. Men... Cut! Men gud, någonting jag inte klarar mig utan. Jag klarar mig inte utan... Åh, jag vet inte. Det finns så mycket, okej. Okay, din mobil, din familj. Ja men precis, exakt. Ja. Men min familj, man får mig inte just det. Just jag har en familj. Alltså, herregud, det här går inte bra. Alltså. Det känns väldigt analyserande. Ja, jag vet. Jag ska säga att jag inte klarar mig utan min... ja, vi säger hund, så kommer vi vidare. Jag är nyfiken på nästa. Bästa mellolåten någonsin. Bästa mellolåten någonsin. Mm. Alltså den som, ja, det skulle väl vara antingen ABBA. Så jag gillar också Måns Zelmerlöws såna här Heroes. Oh, Hero. Den är fin. Mm. Waterloo är jävligt nice också. Waterloo. Ja, du, nu, alltså, Okej, favorit mellosnack. Mellosnack? Ja. Alltså, jag är så godisrotta deluxe, alltså, jag är en godispåse. Oh my god. Om det är någonting jag saknar nu så är det godis, alltså. Ja. Allt sånt där som kroppen inte ens vet vad det är. Det är sånt. Senaste bilden på mobilen. Senaste bilden på mobilen? Det var nog på... selfie på mig själv, bara för att se om jag hade någonting i näsan eller sånt där. Det som man ville säga. Och jag tänkte att vi ska ju spela in en TikTok. Hur gör man det då? Ja, då ska man dansa. Så helt ny värld. Jag sitter och lär mig här, jag sitter och take notes in my head. Bara för att liksom, ja, vlogg, right, check on that. Precis. Detta är vi då, familjen. Det är hela familjen. Oh wow! Nej, skojar bara. Oh. Jag skojar bara. Jag skojar bara. Första sekvensen ska du vara själv. Varje melloartist står där. Och sen nästa sekvens så kommer jag och Bella fram bakom dig. Och bakom dansa. Så vad menar? Så du ska inte göra någonting alls, du ska typ hålla i telefonen egentligen och bara... Vad spännande, vad kul! Alltså jag har aldrig gjort det förut, vad roligt. Eller det du, kanske har... Du har ju... Vem lägger upp på din TikTok? Ja men det är mitt folk som gör det liksom. Alltså, eller jag gör, nej men alltså jag gör det! Jag också har sånt folk! Nej men alltså, de är så mycket bättre på att göra grejer än vad jag är liksom. Där var det. Ja okej. Okay. All right, vad spännande! Så det du gör, du håller den där. Så jävla kul!
jag dör naturligtvis. Så jag kan vara. Det ska jag inte göra. Det kommer roligt att tvinga alla att stå dansa bakom mig. Det var inte kul längre, men... Har du några bakgrundsdansar? Nu har du. Ja. Nu har jag. Yes. Familjen Kombe kommer upp på scenen. Yes. I'm changing my performance. Yes. Vi kommer ju... Titta på dig, vi kommer att sitta på rad 9 i parketten. Kommer ni det? Ja. Mitten, sida, ditt. Så jag vet hur jag ska göra den där movement och bara koko! Eller ja! Så så här, familjen har kommit för the win! Vad tyckte du? Jag älskar Loreen och Kiana. Ja, alltså hennes jordnärhet var ju helt underbart. Man känner sig så bekväm, man blir liksom bekväm. Ja, precis. Och Kiana, hon var också helt underbar person. Och, man, alltså, och det, vad var det att säga? Det var något jag skulle säga om henne. Vi har skrivit ett manus här. Ja, ja, precis. Jag ska få kolla manuset här. Ja, precis. Vi har inget manus. Jag älskade Kianas energi. Ja, alltså... Hon har otroligt härlig energi. Jag tror det kommer att gå skitbra för båda två. Jag hoppas att båda två går vidare till finalen. Så kanske vi åker till Stockholm och bara... Nu tänker jag att vi hoppar till Mello. Kommer här. Okej, mamma, var är vi någonstans? Jensens. Okej, vad ska vi göra nu? Äta. Så du? Äta. Ja, men det fattar man om man är på Jensens. Ja. Vi ska handla. Vi ska hoppa loss. Till vadå? Till Mello. Amen. Amen. Du snackar med mamma. Hon svarar ju inte på frågorna. Jag hinner inte. Så ditt huvud bara kommer. Ja, det är så. Linslisen. Bella. Som hon själv säger, huvudpersonen i familjen. Vi ska handla. Vad ska vi handla till? Kläder. Till Mello. Till Mello. Ja. Så att, vi har precis träffat Loreen och Kiana. Nu har vi faktiskt, jag har hört den slåten, jag har hört den låten. Man kan höra, man kan... Sa du namnet rätt? Du sa Loreen och Kiana nu va? Ja, jag gjorde det. Jag kan inte Loreen. Jag tror jag gjorde det. Det gjorde jag inte. Vi ska äta nu för vi är på Jensens. Och sen ska vi shoppa loss. Det blir snabb shopping. För att sen ska vi hoppa till middagen på kvällen. Imorgon. Visst. Vad är vi nu, Bella? Vi är på Sepphora. På Poria. Vi får inte filma här inne för vakten går runt och kollar. Ja. Vi gömmer kameran från vakten. Förutom att det är skithög musik här inne så kollar vi näsa. Vem? Ska du slå personen som gjort det, eller? Vem? Ska du slå personen som gjort det? Fråga. Okej, Bella, vi vet vem som har gjort detta. Kommer slå personen som har gjort det. Slå jag? Mhm. Nu är vi på Gina. Som vanligt. Lite efter bling-bling. Läder. Jag har aldrig hört. Du har så jävla hög musik, Gina. Det här var skitsnyggt. Ska jag testa den? Ja, testa den. Alltså, hej då. Nej, alltså, jag kan typ... Nej, fan. Det var din storlek. Testa den. Nu har du förlorat. Fan, ska jag bara komma in? Ja. Alltså, det här var lite snyggare än annan färg, kanske. Nej, ja. Det spelar ingen roll. Den är så jävla snygg ändå. Jag står vanligt full. Jag får vanligt full. Tjå på dig. Hej. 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 Nu går vi över till GoPron. Nu ska vi på scenen. Sjunga. På Mello. Jag har inte sagt till Bella nu, men... Hej, hej! Nu ska vi till Mello. Tjena, bloggen! Hallå, bloggen! Tjena! Alltså, det ser inte ut som en mick. Jag har inte. Nej. Vad ser du ut som? Det ser ut som ett päron. Ja. Vad ska vi göra nu? Vi ska äta, tror jag. Ja, med? Med Pernilla, Theo och de där gänget. Och de där gänget. Och farmor! Okej, pappa. Så, det här är din outfit. Vänta. Ja. Ja. Fint bra. Okej, Elise, nu får du göra likadant. Nu får du också visa din outfit. Hon fryser. Nej. Ja. Okej, så. Och mammas outfit är här. Bitt snygg som vanligt. Och nu får du filma mig. Ja. Snyggt. Det var min outfit. Nu ska vi äta. Jag tror att vi fixat hårt idag. Är det bra? Hej. Hej. Vad heter du?
Andreas. Men det känns som du filmar väldigt nära. Mm, okej. Okay. Hej, vad heter du? Jag heter Andreas. Vad heter du? Jag heter Bella. Okay. Vad är det bästa med Mello någonsin? Alltså, jag tänker att stämningen är ju absolut bästa. Alltså, du vet, stämningen, folket, glädjen. Vem? Vadå vem? Fråga. My God. Så här, vad du vet. Vad fan? Min mikrofon. Hej. Hej. Vad heter du? Jag måste säga det. Hon har glömt. Jag har glömt. Jag är så gammal så jag har glömt vad jag heter. Hon är min farmor. Vad tycker du är bäst med Mello? Ingenting. Titta nu på Mello. Varför följer hon med? Varför följer du med? För Sebastian blev sjuk. Så du blev tvingad hit? Nej. Ja, men varmt välkommen till buffén då, får jag önska dig. Ja, men tack. Vad har vi här för gott? Kartofflor. Kallskuret. Sallad. Fan vad gott. Kolla här, räger. Räger. Ja, Bella, vad tyckte vi då om maten, eller? Nej. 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 Inte igen. Nej, det var inte så bra. Så att rasseriet. Jag föredrar god mat. Ja, vi föredrar god mat. Ja, maten smakar likadant, tänkte jag. Fy fan, vad kallt det är. Okej, Bella, ska du intervjua folk? Nu vågar jag inte längre. Vad då vågar jag inte längre? Hej. Hej. Vad heter du? Pernilla. Pernilla, efternamn? Afombe Boyle. Det bästa med Mello. Hon återkommer. Vad har du där, Bella? Ja, är du laddad, Elise, nu? Är du det? Vad tror du för något? Äter du chips? Det har handlat lite så, dricka och lite sånt här. Jag har inget. Och så har vi din skylt med oss också, den får vi inte glömma, eller hur? Skydd. Ja, det är min skylt det här, eller? Nej, vad är det då? Du sa skylt. Ja, skylt, ja. Okej, nu ska vi in. Fin att se på scenen. Barfest. Starta barfesten. Ska vi stå här eller? Vi sitter rätt långt fram i alla fall, ja. Ja. Vi sitter rätt långt fram. Ja. Typ så här i scenen. Så mycket kärlek här är. Gör efter mig. Ja, det är bara vi som sjunger. De kommer snart stänga ut och så. Det är han! Vadå, vem är det? Det är han! Vem då? Det är han! Vem då? Han från Tuna Blålinjen! Okej, det verkar vara han från Tuna Blålinjen. Ja. Fiona. Det är så fint alltså. Ja, Bella. Vem är det som ska uppträda nu? Loreen. Nej, inte Loreen. Loreen. Kom igen nu! Det är så nåt inte på scenen. Vad ska du på skylten? Det var någon som precis sprang in på scenen. Och så Loreen fick avbryta sitt nummer. Men det gjorde hon en till. Jävlar vad publiken var. Ja, jag tycker synd om henne. Tänk så mycket man landar inför något sånt här. Va? Och så blir man avbryt. Och nu tar vi en snabbt. Ja. Tog Loreen går vidare direkt. Så vanligt så sviker vi ju våra hejdå.
Så att... jag trycker på alla knappar. Så att, ja, denna, har du kommit hit här vid det tillfället så är du riktigt pro Arkombe. Och då förtjänar du att skriva pro Arkombe. Så de första som skriver pro Arkombe kommer jag fan hjärta de kommentarerna. För att har ni kollat 40 minuter på videon så förtjänar ni det. Vi älskar er. Och, men i alla fall, det var allt för denna videon. Vi ses nästa vecka. Och har ni inte redan gjort det, prenumerera, lägg tummen upp på kanalen så... så får ni ha det så bra så länge. Och fira nu ikväll och titta på Mello och nu kör vi liksom. Så...